Titta. Titta vad jag hittar. Kan det vara? Är det en sån här MacBook Pro, va? Ska vi se hur det ser ut inuti. Ska jag göra en sån här liten upppackningsfilm. Här ser ni på den sidan. Titta. Och så drar man här. Och så kommer den. Oj. Titta. Oj. Vilken grej. Här har vi den. Fina burken. Här har vi den här laddaren. Kommer något mer. Jag tror att här finns skivor och sånt. Skivor. Titta. Fireworks. Det som jag beställde. Instruktionsbok. Här har vi strömkabeln. Lägger vi tillbaka grejerna igen. Så har vi allt vi behöver. Där. Här ska vi koppla ihop. Sånt här. Så. Och den här smarta som ska lossna automat som har råkat snubbla på den. Så. Och ska vi öppna här. Plastfilm på den. Inga repor. Sen ska vi ta på framsidan. Så ska vi öppna den. Ut. Så. Och här har de också varit lite snälla. Så att det är en fin skyddsfilm där på. Och voilà. Titta. Lysande knappar ska det vara om man sätter igång den. Mera info kommer senare.